du, jag och alla andra borde få göra lite mer som vi vill. När det kommer till minderåriga så är det ju föräldrarna som har det yttersta ansvaret för barns hälsa. Jag tror att det viktiga är att det finns tillräckligt god information för att man ska kunna göra ett bra val. Men det viktiga är inte att staten ska gå in och bestämma åt oss. En grupp forskare på Karolinska institutet säger att huden först är utvecklad vid 18 års ålder och att det då är farligare för minderåriga att sola. När det gäller andra saker som är farliga för barn och ungdomar så har vi 18-årsgränser för vi tycker att de inte kan ta det ansvaret. Och jag förstår inte varför det skulle vara någon skillnad på solstrålning om man tycker att föräldrarna ska ta ett ansvar och barnen själva också. Då kan vi skippa det här med 18-årsgräns på tobak och alkohol. Yvonne Brandberg har skrivit en artikel där hon pekar på att 7 av 10 solar för att bli bruna. De flesta trots att de redan känner till riskerna. Det visar en internationell undersökning där medborgare från 12 länder, där bland annat Sverige, har svarat på frågor om sina solvanor. Och att svenskarna solar mest. Det här är inte en konflikt som handlar om huruvida det är farligt att sola eller inte. Alla är överens om att det är farligt att sola. Det är farligt i alla åldrar att få för mycket sol. Det kan leda till cancer. Men det här handlar om huruvida du eller jag ska få bestämma över oss själva. Jag tycker att det är rimligt att du själv får fatta dina egna beslut. Och i det här fallet så ska såklart föräldrarna vara med och bestämma. Ett antal länder i Europa, såsom Frankrike, Finland och Norge, har redan lagstiftat om en 18-årsgräns på sina solarium. Det här är återigen så att olika länder har fattat olika beslut. I Danmark har man också haft det här lagförslaget och kommit fram till att man inte ska ha en 18-årsgräns. Och det beror just på att man istället ser att man kan komma åt de här problemen med bättre information och låta människor fatta sina egna val.